God morgon på er och välkomna till en otroligt stökig lägenhet. Men så får det vara ibland. Den här veckan kommer jag ha så mycket jobb att göra. Jag ska iväg på jobb. Lägenheten får komma lite i andra hand. Tyvärr. Men idag så är det måndag och klockan är 8:50. Jag har precis, nu ska vi se, slängt på mig träningskläder och ska dra till gymmet och köra ett överkroppspass. För att igår så var jag med två kompisar och gymmade och vi körde, ben. Jag körde så här sumo lyft, vad det heter, och deadlift. Jag har inte gjort så mycket sånt innan, så att de lärde mig min form och sånt här. Så jag hade lite ont i ryggen, men det är för att jag inte gjorde det helt korrekt. Man måste ju lära sig liksom. Så är det ju. Ni ska fänga mig idag, Carl åkte till jobbet, så att honom kommer vi inte se något av. Tyvärr. Jag sprang in på Willys precis och köpte mig en Nocco. Alltså jag tänkte inte ens på att den matchar mina kläder. It's kind of goals, to be honest. Jag har ju, som ni säkert har sett på min kanal, jag druckit mycket PK. Alltså det har ju varit som min kaffe typ. Alltså så att jag tar en om dagen för att komma igång. Men nu är det nog med det, säger jag med en Nocco i handen. Nej, men jag har bestämt mig för att nu ska jag sluta dricka det. Alltså varje dag liksom. Som kaffe. Och istället. Men typ innan jag ska träna. Ja, men då kan jag ta en Nocco. Det är liksom en sportdryck mer och BCAA. Så att det är ändå acceptabelt, tänker jag. Men inte liksom så här. Så mycket som jag har gjort med PK speciellt. För det är liksom bara en sockerbomb. Inte så bra för hjärta. Det har gått några dagar. Alltså såhär, jag har ju inte såhär fått ont i huvudet eller sånt här som man kan få när man slutar med koffein. Eller nu dricker jag ju Nocco, men ni fattar, alltså dagligen. Ja, men innan träning går jättebra. Jag har ju PVO också, så det är ju också koffein. Men det är specifikt liksom för att komma igång för träningen. Jag ska inte behöva ta en PK för att komma upp ur sängen liksom. Ett stycke svettlök. Alltså det är det bästa med den här bilen. Luft i röven. Alltså det är tacksamt efter ett träningspass, ska jag säga er. Nu drar jag hem. Jag ska ta en dusch. Alltså det här håret, det är liksom två dagar av två gympass, rida och fixa hagar. Det är mycket samlat i det här håret, ska jag säga er. När jag filmar den här videon så är det två dagar sedan. Det är två dagar sedan jag tatuerade mig. Och alltså de här tejpgrejerna, vad säger man? Plasten som sitter på. Det håller väldigt bra faktiskt. Det enda är den här som har åkt av. Det är för att jag tar på av kläder väldigt mycket, så att då skaver det ju emot. Så att den är den enda som so far har åkt av. Och då smörjer jag med den här krämen som jag fick med mig. Det är ju väldigt skönt med när det är plast på. För att då behöver man liksom inte tänka på, alltså, the aftercare. För att då, man behöver inte göra någonting förrän de har trillat av liksom. Jag ska nu ta och göra min lunch. Och den här videon är faktiskt i samarbete med HelloFresh. För att det här är liksom en matkasse för att liksom slippa det här med att planera antingen lunch eller middagar. Så med HelloFresh så kan man planera sin vecka med måltider. Man kan välja liksom hur många portioner, hur många rätter man vill ha. Och man väljer mellan 18 olika recept varje vecka. Så det finns verkligen någonting för alla.
Och recepten är väldigt enkla, lätta att följa. Och de tar cirka 25 minuter att göra, plus minus liksom. Och det som är väldigt, väldigt bra med HelloFresh, det är ju att man tänker på det här med matsvinn. Om man ska göra en måltid och exempelvis man behöver morötter, man behöver 2 morötter till sin måltid, så köper man en hel påse morötter i affären, men man använder ju bara 2 av dem. Men med HelloFresh så får man precis det uppmåttet som man behöver. Är det 2 morötter, ja men då får man 2 morötter. Så att allting används när man lagar måltiden. Och då slipper man ju ha liksom massa ingredienser i kylen som blir gammalt och det måste slängas och sådär. Och måltiderna kommer i en kartong och de ser ut så här. Här är den blå färg. Då ser vi på receptet att där är en blå cirkel, så de här hör ihop. Och då är det så himla smidigt när leveransen kommer, man bara slänger in de här i kylen. Och sen så tar man fram måltiden som man vill ha för dagen. Och idag så ska jag göra asiatiska blandfärs tacos till lunch. Det här är en av mina absoluta favoritrecept från HelloFresh. Jag älskar tacos, men aldrig hade jag kunnat komma på att göra det på det här sättet. Man får ju verkligen utforska helt nya smaker. Är man sugen på att prova HelloFresh så vill jag säga att det är ju ingen bindningstid. Så man kan avsluta när man vill. Och är det så att man har en middag med familjen och det blir lite mer folk, så kan man utöka och lägga till fler rätter ena veckan. Eller ska man iväg en vecka, då kan man pausa sin prenumeration. Så att det är väldigt liksom käckt på det sättet. Varken jag eller min kille tycker att det är liksom roligt liksom att laga mat. Men vad vi märkte väldigt tidigt när vi började med HelloFresh var att vi liksom fick en liten gemensam stund att hänga, laga mat tillsammans, följa stegen. Det var liksom en rolig grej liksom att välja liksom vilken mat ska vi laga idag. Och när vi skulle planera för veckorna, att vi kunde sitta och välja recept tillsammans på HelloFresh. Automatiskt en liten trevlig aktivitet. Och det uppskattar man ju väldigt mycket när man är i förhållande, att göra saker tillsammans. Åh, det luktar så gott, okej. Okay. Mm. Wow. Alltså jag slaktade de här tacosen så här fort. Så är ni nu sugna på att prova HelloFresh, så kan ni antingen gå in på länken i min beskrivning på videon, eller så använder ni min kod som ger er 30% rabatt på era första 2 boxar och sen 20% rabatt på era 3:e och 4:e boxar. Och detta menas med att man alltså över sina 4 första boxar får 965 kronor rabatt. Hur härligt! Lunchen är i magen och jag är nu på väg till stallet. Inte för att rida, tror det eller ej, utan det är faktiskt så att vi har nu börjat med att, vad heter det, beta in hästarna. För att nu kommer ju gräset upp liksom. Så den hagen de går i nu är uppdelat i 2, kan man säga. Så att den främre delen har de haft tillgång till nu under vintern. Och sen när sommaren kommer så öppnar vi upp hela hagen. Så eftersom att vi nu betar in dem, så går de halva dagen i vinterdelen och halva dagen där det är allt grönt gräs liksom. Så det är ju därför jag är på väg till stallet nu, för jag ska gå och öppna upp grinden liksom, för att de ska gå ner i sommardelen. Här står det 2 pollar. Vart är de andra? Hallå Alfred. De verkar hänga på här bakom, och där borta är Memphis. Så då. Varsågod. Oj, så härligt. Alltså söta. Hej Memphis, hur är det med dig idag? Ja, hej. Hej gubben, ja, häng på du, jag förstår. Det är okej. Men alltså, nu går de iväg. Ska jag snurka här också. Så. Oj, oj. Nu springer de. Men... alltså de är ju för söta. Liksom att de blir så glada när man öppnar upp där. Ok,
Klockan börjar närma sig 3 och jag har tagit mig typ 2 timmar till att bara göra massa jobb. Jag har filmat samarbete, redigerat det och skickat in. Redigerat en annan video som jag ska släppa senare idag. Så det känns skönt att jag har kommit ikapp med det och fått det gjort liksom. Så att nu kan jag pusta ut lite mer. Och jag tänker nu att jag ska ta och göra mina naglar. För att jag ska på en plåtning. Och då vill jag gärna inte ha tummar som fingrar. Det kan vara kul med lite piff. Men jag pallar absolut inte göra något high tech design eller någonting denna gången. Utan jag tänker bara att jag ska typ ta rosa. 'Cause it's cute. Have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know who you're gonna be, who you're gonna be, who you're gonna be. Okay, nails done. Det gjorde bara lite enkelt så här, hallå. Så. Och så. Cute, lite kortare. Alltså grejen är att jag slår ju av alla mina i stallet. Jag ska ju åka iväg och lämna katterna sen också. Hos Karls föräldrar. För att Karl jobbar och jag ska iväg. Så då får de åka till, vad blir det, farmor och farfar. Jag måste nämligen börja packa lite nu. För att jag ska ju på en plåtning och jag föredrar att sminka mig själv. Det har jag gjort på typ alla plåtningar jag någonsin gjort. Så jag ska börja packa lite smink. Alltså grejen är att jag kommer inte behöva ha med mig så mycket. Jag kommer sova borta en natt. Så det krävs inte mycket kläder eller någonting med sig. Nu är klockan strax efter 5:30 och jag är nu på väg här med pojkarna till Karls föräldrar, för de ska ju få sova där i 2 nätter blir det väl, eftersom att jag ska iväg och Karl är iväg. Så jag tänker att det är jättefint väder, så då kan jag stanna lite granna och så får de vara ute lite på trädgården och sådär. Och sen på vägen hem så måste jag köpa med mig lite färdproviant för imorgon. Alltså typ så här någon yogi som jag kan dricka som frukost. Typ köpa någon festis och riskake typ. Och sen får jag köpa någon lunch på väg till plåtningen typ. Men ändå att jag har något att så här snacka på. Jag är verkligen hur trött som helst. Det har varit så mycket idag. Men det känns skönt att jag bockar av grejerna, för då kan jag slappna av på plåtning och så. Och inte behöva tänka på saker som jag inte fick gjort. Konstigt det känns att komma hem till en verkligen helt tom lägenhet. Inga katter, ingen pojkvän. Men jag har köpt festis. Jag har köpt drickyoghurt. Jag har köpt glutenfria muffins. Och lite Max som jag ska unna mig efter det här hårda jobbet jag har gjort idag. I förra veckan när jag kände Sverige baka. Nu blir det cheese fries. Alltså det är så gott. Och hela Sverige baka. Klockan är verkligen 9:30, men jag ska gå och lägga mig. Jag är så trött, så jag ska lägga mig. Men tusen tack hörni för att ni kollar på den här vloggen. Ni får ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!